vi människor är sociala varelser. Vi har ett behov av samhörighet och en vilja till samhörighet. Och det här är naturligtvis en fråga som både organisationsforskare och organisationspraktiker intresserar sig för. Och ofta pratar man om det här i termer av identitet eller kultur, men jag ska börja i en lite annan ände. Inom ramarna för det som kallas för Human Resource Management, HRM, så diskuterar man bland annat hur man rekryterar personal till sin organisation. Man pratar om att HRM har tre steg. Rekrytering, utveckling och avveckling. Och om vi tittar på det här första steget, rekrytering. Ja, där bestämmer vi ju någonstans vilken typ av människor som ska komma in i organisationen. Inte sällan har man ganska väl utvecklade system för personlighetstester, intelligenstester. Ofta av ganska tveksam karaktär ska tilläggas, men de förekommer och ambitionen är att få in vissa typer av människor i organisationer. I många professionsorganisationer har man idéer om elitidentiteter. The best and the brightest ska rekryteras. Men naturligtvis så kan det vara en attraktiv identitet att försöka leva upp till och få bli en del av. En annan grund för att diskutera samhörighet är organisationens formella strukturer. Hur grupperar vi människor i organisationen? På vilket sätt kommer olika individer att träffas och interagera? Det kommer naturligtvis påverka vilka de ser som sina närmaste, vilka de allierar sig med och identifierar sig med. Så den formella strukturen i organisationen, som här är ett organisationsschema, kan vara väldigt viktig för samhörighet. När vi diskuterar samhörighet så diskuterar vi ofta i termer av homogenitet, det vill säga föreställningar om att organisationen ska ha en identitet eller en kultur som håller allting samman. Kittet som håller ihop organisationen eller oljan som får maskineriet att snurra. Det är inte riktigt så enkelt naturligtvis. Tänk dig själv, har du en identitet? Förmodligen inte. Du kanske är student och simmare. Och samtidigt som det här så försöker du upprätthålla en bild av att du är en fantastisk partner och en fantastisk blivande förälder till exempel. Vare sig identiteter eller kulturer är homogena. De är skiftande, de är föränderliga och de varierar mellan olika situationer och sammanhang. Om vi ser till definitionen på identitet så kan man lite slarvigt säga att identitet svarar på frågan, vem är jag? Och som vi ser utifrån den här definitionen så kommer det här svaret att kunna variera mellan olika sammanhang. Och det här innebär parallellt att organisationer blir platser där många olika identiteter möts. Om identitet svarar på frågan, vem är jag? Så svarar kultur, återigen lite förenklat, på frågan, vilka är vi? Kultur kan definieras så här. De betydelser och praktiker som produceras, upprätthålls och förändras i interaktion. Man brukar säga att kulturforskare intresserar sig för mening eller innebörder i sociala fenomen. Man tittar kanske på mötesritualer i organisationer och försöker fundera på, utöver att träffas tillsammans, dricka kaffe och fatta beslut, vad betyder det egentligen att människor möts? Kulturstudier försöker så att säga tränga ett lager bakom det vardagligt uttryckta och förgivetagna. Men det är inte alla kulturstudier som ser ut att fungera på det sättet. Samtidigt som den här typen av kulturstudier är jätteviktiga i organisationsteori så finns det en ganska tydlig idé i många sammanhang om att kultur är någonting som både kan och bör styras. Man bör arbeta för att organisationen ska ha en stark, homogen kultur och så vidare. För det leder till ökade prestationer. För det första så ska vi konstatera att det sambandet är ganska tveksamt. Det är inte så där jättestarka belägg på att organisationer med starka kulturer systematiskt levererar bättre resultat. För det andra, och det blir en del av det första argumentet, är det ganska svårt att svara på frågan vad en stark kultur egentligen är. Och det här hänger ihop lite med vad man menar med begreppet kultur. Deborah Mayerson och Joanne Martin delar in kulturdefinitioner utifrån vilken grad av samstämmighet mellan kulturella uttryck som definitionen innebär. I ett integrerande synsätt på kultur så antar man att det är hög grad av samstämmighet mellan kulturella uttryck. Det vill säga, det finns sätt att tänka, resonera och det finns värderingar som väldigt många i en grupp har gemensamt för att det ska kunna kallas för kultur.
den här typen av synsätt kan bli ganska problematiska, för att när vi börjar titta lite närmare på organisationer så ser vi ofta att det skiljer sig åt mellan till exempel grupper i organisationer. Ett differentierande synsätt på kultur menar att sådana här grupper måste vi ta hänsyn till, och det kan vara så att kulturen och värderingarna stämmer överens inom vissa grupper men skiljer sig åt mellan andra grupper i organisationen. Men man kan bryta ner det här ett steg till, för att det kan ju vara så att olika individer tolkar olika fenomen på olika sätt, det vill säga fenomen är i grund och botten mångtydiga. Och kultursynsätt som omfamnar den här idén om mångtydighet, ja, de menar på att det är faktiskt oklart och det finns oförenligheter som inte går att lösa när det gäller att försöka få en helhetsbild över en kultur. Det innebär att en kulturanalys uppgift handlar inte om att fastställa det som alla har gemensamt eller det som vissa grupper har gemensamt, utan snarare om att försöka plocka upp och visa på mångtydigheten i de kulturella uttrycken i organisationen. Det här ger en betydligt mer nyanserad och komplex bild av vad en organisationskultur egentligen handlar om. De flesta som studerar kulturer i organisationer idag håller nog med om att det är det här sista mångtydighetsperspektivet som är det som är centralast. Med hjälp av mångtydighet så försöker man närma sig hur berättelser i organisationer fungerar, vilken roll de fyller. Man diskuterar artefakter som kläder eller kontorsbyggnader, hur de ser ut, vad de får för betydelse, hur de skapar mening i organisationen. Hur språk inkluderar och exkluderar och så vidare. En alltför enkel syn på kultur är alltså problematisk. Det finns också en moralisk dimension i idén om att styra kultur. Någonstans betyder det ju faktiskt att jag ska säga till dig att du ska ha de här värderingarna istället för dina egna. Och det är klart att du kanske kan acceptera det på något plan och säga att ja, jag kan jobba och jag kan skriva under på de värderingarna och prata om de värderingarna. Men frågan är hur djupt det egentligen tar. Ganska mycket av kulturprat i organisationer kan man hänföra till det som forskarna Mats Alvesson och Stefan Svenningsson kallar för hyperkultur. Nämligen, vi blir ganska duktiga på i organisationer att prata om vår kultur och beskriva vår kultur i ord på ett sätt som passar överens med organisationens officiella hållning. Men vad som sker under, hur kulturen egentligen verkligen ser ut, kan faktiskt vara en helt annan sak. Och i relation till det här så kan vi kanske också notera att idéer om varumärken, propaganda, intern marknadsföring och så vidare har ganska tveksamma effekter i organisationen. Det är inte ett särskilt effektivt sätt, om man så vill, att styra kultur. Men å andra sidan, om vi går tillbaka dit vi började, i rekrytering, i organisationens formella struktur. Ja, självklart är det så att kulturen påverkas. Att identiteter i organisationen påverkas av den här typen av arrangemang. Så både när det gäller kultur och identitet så självklart är det fenomen som är dynamiska och föränderliga. De är inte alls stabila. Men problemet eller möjligheten är väl det att vare sig kultur eller identitet särskilt enkelt låter sig styras.